Igår började Folkpartiets landsmöte. Det var en fantastisk stämning när, när delar av dagen inleddes med att Cecilia Malmström, som ska bli Sveriges nya EU-kommissionär, talade som första vice ordförande i Folkpartiet. Det är klart, det var en fantastisk känsla för alla folkpartister att Sveriges mest europavänliga parti också nu kommer ha en person som är kommissionär som kommer från vårt parti. Under dagen kommer idag Jan Björklund hålla tal, och överhuvudtaget handlar landsmötet om att dra upp riktlinjerna för vilken politik vi vill föra nästa mandatperiod och hur vi ska vinna valet om knappt ett år. Kommer det bli lugna eller livliga debatter på landsmötet idag? Det blir alltid livliga debatter. Det är något som är väldigt positivt med Folkpartiets landsmöten. Vi är det enda parti i Sverige som tillåter att även medlemmar som inte ombud går upp i talarstolen. Det innebär att det blir långa debatter, livliga debatter, men det är också en del av liberalismen och Folkpartiets livsrum och debattera och stöta blöta frågor. Men sen landar vi och sen har vi en idé om vad vi vill i valet, samlar ihop oss och kan möta väljarna med en tydlig vision och vi kan säga ja till framtiden. Vilka frågor blir stora på landsmötet idag? Idag kommer vi diskutera frågor kring utbildning, återförstatligande av skolan för att se till att öka kvaliteten i skolan. Vi kommer diskutera ekonomi. Vi kommer diskutera näringspolitik och upphovsrätt. Det kommer att bli en större diskussion om hur vi klarar friheten på nätet. Hur vi kan kombinera, sprida ny teknik med en fungerande upphovsrätt. Och vi kommer också diskutera sociala frågor. Och rätt mycket diskussion kring alkoholpolitik. Kring frågan om det ska tillåtas gårdsförsäljning på våra gårdar. Kring frågan om handikapppolitik. Hur vi ska se människorna i glömda Sverige. Det kommer att dominera dagen idag, tror jag. Varför är det så viktigt då att förstatliga skolan? Det handlar om att vi vet att svensk skola blev betydligt sämre när man kommunaliserade skolan. Läraryrkets status sjönk, skolresultaten sjönk. Och det handlar också om att se till att vi får en likvärdig undervisning i hela landet. Det är inte rimligt att man satsar tiotusentals kronor mer på en elev som råkar bo i en viss kommun än vad man gör på en annan elev. Utan vi behöver en mer likvärdig skola. Alla barn har rätt till en bra start och en bra skola. Och då behöver vi en återförstatligande av skolan. Debatten om internet, vad kommer Folkpartiet att säga där, tror du? Det handlar lite grann om att se internets möjligheter till att sprida teknik, till att dela med sig av kultur. Men samtidigt fundera över hur klarar vi upphovsrätten till de konstnärer och till de författare och andra som idag får upphovsrätt med gammal teknik. Men i grunden är det väldigt positiv och bejakande syn på den nya tekniken. Vad säger Folkpartiet i vårdfrågorna? Det finns en rad förslag vi lägger på vårdsidan. Det handlar om att se till att minska antalet vårdskador i vården. Se till att öka människors valfrihet i vården. Angripa väntetider. Det är inte rimligt att patienter ska sitta i väntrum utan de ska få vård. Det finns en rad brister fortfarande i svenska vården behöver lyfta. En av de riktigt stora utmaningarna är ju psykiatrin och hur vi ska se till att få en värdig psykiatri för människor runt om i vårt land.